Varmt välkommen att fira gudstjänst med oss på Philadelphia Online. Jag hoppas att du har en riktigt skön sommar. Och var du än är, på semester eller hemma om du fortfarande jobbar, så välkommen att en liten stund bara stanna till inför Guds ord. Vi ska strax be tillsammans, men att du liksom får lyssna in. Vad vill Gud säga in i ditt liv? Kanske är det så att sommaren, när vi är lediga och det är lite mer luft, det är en av de bästa tiderna för Gud att få tala in i våra hjärtan. Det är vad jag hoppas att du ska få med dig i den här gudstjänsten. Nu ska vi strax fira gudstjänst tillsammans, men låt oss bara förenas i bön. Herre, vi tackar dig för den här dagen och för den här sommaren. Jag ber att du ska välsigna ditt ord i våra liv. Du vet våra omständigheter, vad vi är och vilka vi är. Tack Herre för att vi får lägga oss själva, våra omständigheter, våra liv i dina goda händer och be, tala in i våra liv. Amen. Än en gång välkommen, nu firar vi gudstjänst tillsammans. I djupen ropar jag till dig, i mörkret höjer jag min röst. Så låt min bön nå fram till dig och hör mitt rop om nåd och tröst. Om all min synd du räknade, min Gud, vem kan väl då bestå? Hos dig finns full förlåtelse, av bara nåd jag friköpt står. Gud, jag väntar här på dig och förtröstar på ditt ord. Gud, jag väntar här på dig tills min själ har fyllts med ro. Så sätt ditt hopp till Herrens namn, sök mod i frälsningen han gav, en evig seger han oss vann, när Kristus uppstod ur sin grav. Gud, jag väntar här på dig och förtröstar på ditt ord. Gud, jag väntar här på dig tills min själ har fullt av ro. Nu han vår skuld betalat har och öppnat vägen till sin famn. Den som till Gud sin tillflykt har får läkedom i Jesu namn. Den som till Gud sin tillflykt har får läkedom i Jesu namn. Gud, jag väntar här på dig genom storm och genom natt. Gud, jag väntar här, längtar efter dig, för din kärlek är min skatt. Gud, jag väntar här på dig genom storm. Jag väntar här, längtar efter dig, för din kärlek är min skatt. Gud, jag väntar.
Jag har ett minne när jag var ute med min farfar och gick. Farfar var lite skrämmande. Han var inte dum så, men han var lite skrämmande för oss barn. Han visste vad han ville och han sa det ganska skarpt. Och skulle man gå ut och gå med honom så var det kört. Mina små korta ben hann aldrig med. Han gick så fort med sin käpp och det var en plåga att gå ut och gå med farfar. Men morfar, han tog mig och min syster en gång på en lång promenad för att lära oss att veta hut. Vi skulle inte vara så bortskämda, så vi fick gå långt, vi fick inte stanna och vila och vi fick inte dricka något och vi fick inte äta något. Och det var en alldeles för lång promenad för en liten fyraåring som jag var. Morfar bad många gånger om ursäkt för det där. Och jag bara kom att tänka på de här händelserna när jag var ute med morfar och farfar. Tänk vilken skillnad det är vem man är ute och går med. Den där promenaden när man går med någon och strosar och upptäcker saker och hinner prata med varandra och ibland i armkrok för att liksom bara höra ihop istället för att det är någon som hela tiden skyndar på eller går före eller ja, stannar upp och bara går efter och det blir ett sånt. Det är skillnad vem man är ute och går med. Idag skulle jag vilja tala om att gå med Gud. Är det möjligt? Ja, jag skulle redan nu vilja säga att jag tror att gå med Gud, det är precis det här jag säger. Att ha någon att gå armkrok med och stanna upp och säga, det här fattar inte jag. Eller det här, se vad vackert. Eller tröst. Eller någon som lyssnar. Jag tror att det är så det är att gå med Gud. Men är det möjligt att gå med Gud? Ja, jag tror att det finns ganska många som berättar om att de går med Gud. Deras livsvandring är med Gud. Och tittar man i Bibeln så står det om Adam att han vandrade med Gud. Men det står så också om Abraham. Det är liksom det där nära relationen som gör att man går tillsammans, man möter alla de olika sakerna i livet tillsammans och Gud är där. Och vet du, jag tror att det är precis så Gud vill ha det med oss också. Och jag ska ta med dig till en psalm som du troligtvis har hört förut. Den är nog en av de allra mest kända psalmerna i Bibeln. Det är psalm 23 och utifrån det ska vi titta lite vidare på hur det är att gå med Gud. Jag läser psalm 23. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Ty du är med mig. Din käpp och stav, de gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Alltså, det är en fantastisk psalm det här. Och jag tänker man kan använda den precis när som helst. Till födelsedagar eller till begravningar eller till... Ja, men vad än du möter i livet så passar ju den här psalmen in. Och jag tänker att det är precis det handlar om. Att gå med Gud handlar om det liv som du och jag lever. Här står det om att han är min herde. Det är inte helt ovanlig benämning på Gud och på Jesus. Jesus själv säger att jag är den gode herden. Och det finns flera bibelsammanhang som stärker det där att Gud, Jesus, är våran herde. Och herden är ju den som har ett uppdrag
att ta hand om fåren, att leda fåren, att se till att de får vad de behöver. Och här står det att Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Och jag tänkte när jag läste salmen den här gången att det står ju faktiskt inte jag ska få allt det jag vill, utan ingenting ska fattas mig. Det är liksom en liten skillnad där. Och sen fortsätter det lite grann om hur Gud är herden eller den som går med mig. En del tror att om man lever med Gud så är det mest regler och hålla sig rätt och göra rätt som gäller. Men jag tror att det är något helt annat än krav och regler. För mig betyder det att få gå med den Gud som bryr sig om mig. Och vet du, jag har läst den här salmen så många gånger. Men när jag tittade på den inför den här predikan så såg jag någonting nytt. Om jag ser vilken slags herde Gud är så står det så här. Han för mig till vall på gröna ängar. Och jag tänker, om jag är i fårperspektivet så är väl det bästa som finns, att det är någon som leder mig. Och jag tänker just det där, för mig. Det är en vacker benämning. Det handlar inte om att han pushar på, utan han för mig till de gröna ängarna. Det där det finns, det där jag behöver. Och så fortsätter det. Han för mig, han låter mig vila vid lugna vatten. Jag tänker att det där är så skönt. Jag skulle önska att jag fick med dig i den här känslan jag har. Han låter mig vila. Eller som det står i en annan översättning, The Message. Där står det, han låter mig hämta andan. Tänk att ha en sån kamrat man går med. Ja, men Lena, nu behöver du vila lite. Nu behöver du hämta andan. Nu ska du stanna upp vid de här vattnen och finna ro. Sen fortsätter det. Han ger mig. Det är väldigt mycket aktiva ord. Och nu ger han mig ny kraft. Att få vandra med den Gud som inte bara ger en gång utan om och om igen när jag behöver, så får jag ny kraft. Du vet, ibland kan det kännas som att jag orkar inte mer. Nu är det kört. Nej, men du, hämta andan nu. Nu får du ny kraft. För att klara av det som är utmaningen i ditt liv. Påfyllning av Gud. Och så fortsätter det med att han leder mig på rätta vägar. Det är inte tvång här heller. Jag kunde ju säga att han hade åtminstone sagt, och jag ska se till att du går de rätta vägarna. Nej, Gud är inte sån. Utan han säger, jag leder dig på rätta vägar. Om du lyssnar, om du går med mig, då blir det de rätta vägarna. Om vi vandrar tillsammans. Jag tänker bara, vilken medvandrare att ha i livet. Så fortsätter det. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Den där är ju svår att säga, den där formuleringen. Jag anar att både du och jag har upplevt den där mörkaste dalen och det är inte lätt. Men här står det att ty du är med mig. Alltså skillnaden att vara i den mörkaste dal och faktiskt vara där ensam. Eller ha min medvandrare som jag går armkrok med. Ty du är med mig. Gud är med dig också i den mörkaste dal. Och så står de herdens utrustning, käpp och stav. Och en herde kanske skulle använda käppen och staven för att se till att jag gör rätt. Men det står här om käppen och staven att de tröstar mig. Och vet du, jag tänker att det är därför att Gud använder käppen och staven för att skydda mig. Inte mot mig, utan han är för mig. Inte ens i den mörkaste dal behöver jag vara rädd.
För där finns du och skyddar mig mot det som vill angripa. Du vet, ett får som är utsatt. Där kan komma både vargar och lejon, inte hos oss, men på det sättet så är käppen och stavet det som skyddar. Och så säger Gud, jag är med. Jag är med. Jag skyddar dig. Du behöver inte vara rädd. Det är Gud som medvandrare. Han för mig. Han låter mig. Han ger mig. Han leder mig. Han är med mig. Och så fortsätter de att han dukar ett bord åt mig. Och smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare fyllas till bredden. Och det där betyder också om Gud att det inte är bara nog med att gå där. Utan det är som att han ställer till fest också i våran vandring tillsammans. Inte som att allting bara lunkar på, utan nu Lena så dukar jag bord åt dig. Och så smörjer jag ditt huvud med olja, och det var ju väldigt mycket i den tidigare i Israels historia med att smörja någons huvud. Det var ju både med ära och mycket annat man fyllde det, hela den handlingen. Och det står att Gud gör det. Han på något sätt utsätter, du är min. Och jag ska ge dig allt det du behöver, säger han igen. Jag fyller, och ibland kommer du att bara rinna över av det goda jag ger dig. Och så avrundas den här psalmen med: din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Alltså, hör du vad det står? Din godhet och nåd ska följa mig. Det är som att han säger, förutom där Gud så går du och jag. Men sen är det så, de följeslagar jag med mig hela livet i alla sammanhang. Det är din godhet. Det är din nåd. Tänk att det är de följeslagare som följer med att jag går med Gud. Godhet och nåd i alla mina livsdagar. Och jag ska vara i Herrens hus i hela mitt liv. Och det är hem, alltså det är som att komma hem. Jag tänkte på det här med vandringen. Jag älskade min morfar alldeles speciellt. Farfar tyckte jag också om, men morfar. Och han och jag, vi pratade ju om den här vandringen många gånger som blev så tokigt. Och han bad om förlåtelse. Sen vandrade vi på ett annat sätt, han och jag. Vi kunde prata om mycket tillsammans och han blev en god medvandrare. Och jag tänker att ibland behöver man göra upp med såna här saker. Jag tänker att ibland kan jag tro att det är Gud som på något sätt har lagt på mig saker som har varit svår. Tänk om det inte är han. Utan tänk om det är så att det är du själv som har lagt på dig det här. Där Gud istället säger, jag vill föra dig fram. Jag vill leda dig till. Jag vill ge dig ny kraft, och jag vill vara nära med min nåd och min godhet i hela din vandring. Jag skulle vilja utmana dig att nu under den här sommaren att du skulle läsa den här psalmen några gånger och låta den på något sätt bli din. Och att du där också skulle kunna bjuda in Gud och säga, Gud, jag är trött på att gå ensam. Jag är trött att gå på allt det där jag måste skynda mig och där jag måste springa fram. Och istället säga, Gud, låt mig gå med dig. Det finns ett bibelsammanhang som är översatt så här ifrån engelskan. Att vi kan få gå i takt med den helige ande. Och jag tänker, du och jag, vi kan få gå i takt med Gud själv. Och se vad han vill ge oss på vår vandring i livet. Läs psalmen. Lev i den och låt Gud själv tala in i ditt liv. Och på så sätt tror jag att hans godhet och nåd kommer att visa sig ännu mer i ditt liv. Amen. Vi vill ge dig det bästa vi har. Mun och händer, allting som är dyrbart.
värsta som vi har. Våra mörka hjärtan, nya sår och gamla är. Vi håller inte igen. Vi bär vårt offer fram. Du såg oss när vi föll, och du kan bära allt. Så vi lägger allt ner, allt ner vid ditt kors. Utsträckta armar, dina armar tar emot. Lena, för det du har sagt om en av de mest älskade psalmerna, psalm 23.
Du har hört henne säga att gå med Gud, det är att vara i riktigt gott sällskap. Det är ingen som springer före, det är ingen som skriker på dig. Det är någon som till sist bara omger dig med sin godhet, nåd och trofasthet. Jag vet inte hur du uppfattar ditt liv just nu. Om du tycker att du är ensam, du är välkommen att slå följe med Herren själv. Han väntar på dig. Han är din herde. Den här sommarsöndagen kanske du ska bjuda in honom. Tanken på att vi behöver en herde, någon som leder oss och någon som skyddar oss. Det är liksom det Bibeln ständigt återkommer till. Och att vara troende, det är att gå tillsammans med Gud. Precis som Lena har sagt. Och du är i de bästa händerna. Jag vill ta med dig en bön. Och i den här bönen kan du få överlämna dig själv i den gode herdens händer. Och du som har gått med Gud många år, det kan vara dags att förnya den där överlåtelsen. Led mig, för mig på rätta vägar för ditt namns skull. Var med mig nu så ber vi tillsammans. Jesus, jag tackar dig för att du är den gode herden. I dig ser vi hur herden framträder. Du mötte människor i deras nöd. Du mötte människor i sjukdom. Du mötte människor i ensamhet och utsatthet. Du mötte människor i synd. Och så ledde du dem in i ett nytt liv. Tack Jesus för att det är vad du gör också den här söndagen. Tack för att du just nu tar någon vid handen, kallar någon, slår följe med någon. Tack Herre för att du förnyar ditt ledarskap i mitt liv och i våra liv. Herre, vi vill gå med dig. Led oss på rätta vägar. Du vet den som skulle behöva nytt vatten, en grön äng. Du ser dem som just den här dagen är i dödsskuggans dal. Tack för att inte ens där är vi ensamma. Du är med oss. Och till slut så är din godhet, din trofasthet och din nåd det som omger oss. Tack Herre för att vi får lämna oss i dina goda händer. Amen. Kanske är det så att du under den här sommaren har börjat tänka kring de andliga frågorna och tron. Vi har en hemsida som heter jatilljesus.se. Där kan du klicka in och så kan du fylla i dina namnuppgifter och så kommer vi kontakta dig. Nu är det sommar så det kan hända att det dröjer lite innan du får svar. Men där kan du också läsa lite grann om vad det betyder, vad det innebär att följa Jesus. Så gå gärna in där, titta där om du vill, ge oss dina uppgifter så kommer vi att höra av oss. Nu hoppas jag att du ska kunna fortsätta att njuta av den här sommaren. Att du kan vila, att du får tid med vänner och familj, att du får ladda batterierna. Så innan vi skiljs åt så vill jag uttala Guds välsignelse över dig, din sommar, var du än finns. Öppna ditt hjärta och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Och Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för att du har varit med oss den här gudstjänsten. Och fortsätt följa oss under sommaren på Philadelphia Online.